Tjena, tjena och kompare, välkommen till ett helt nytt avsnitt av Mulle med Carmen Galal. Jajamensan, och idag får vi se vad vi kommer hitta på. Jag tror faktiskt att vi kommer slutföra det här spelet. Jag tror att vi kommer liksom nå gränsen av vad man kan göra i Mulle med. För vi har besökt hon Miss Radiokanal. Vi har besökt, eller Radiokanal, Miss Gamer Girl. Vi har besökt Saftfabriken, vi har besökt Saftkalaset. Vi har besökt Rallybanan, vi har varit överallt. Så troligtvis kommer vi ta oss till havet nu, och när vi har tagit oss till havet så kommer troligtvis den här serien vara slut. Men gråt inte, vi kommer börja med Mulle Mac bygger bibåtar. Så att vi klarar med den här serien. Så gråt inte, lämna en like istället. Så ja, glöm för aldrig inte att prenumerera heller. Jag var inne och kollade på de här fina statistikerna som finns, och det är bara 50% av er som tittat på mina videos som faktiskt prenumererar. Det är tråkigt. Nu kör vi! Yes, och jag har faktiskt, ja, brummat runt lite off-cam och jag har hittat larvfötterna. Och det är liksom det. Det är optimalt man vill uppnå när man var 10 år och spelar det här. Och jag har satt dit någon elmotor, men jag har inte solcellerna på, så jag vet inte riktigt varför jag ens använder den. Jag tänker att vi ska smaka på, det finns en V8 som jag hittade. Jag hittade en feting V8, alltså en brutal stor V8. Eller inte brutal stor, men en stor V8, där! Det där är en V8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är en V8. Det passar till våran skeva stuk, men vi har kört skeva i på tok för många avsnitt, så jag tänker att vi bryter det här. Jag har även satt dit cykeln, det är bara cykelstyre och cykeln, och sen are you good to go. Jag tror inte att man behöver ha cykelstyret, utan det är bara cykeln man behöver. Men, vad ska vi göra för stuk på den här nu? Ska vi göra någonting riktigt fult? Ska vi göra någonting fränt? I don't know! Vi vill ju kunna ha tutan. Så vi måste ha någonting som liksom är lite realistiskt i alla fall. För det går inte att sätta tutan på typ flygplanet av de här. Ska vi sätta ett fint badkar på den? Nej. Vad svårt det här blev. Vad svårt det här. Vi kör den här. Sen kan vi köra typ duettfronten. Där. Jag är lite förkyld också. Det kanske ni hör. Nu är det dags att sätta fart med bilbyggandet. Snyggt. Nej, jag är lite förkyld, lite snorig, men jag hoppas att det inte gör någonting. Men om jag tittar så här långt på dinos, så börjar jag verka en sak. What is this? Jo, någonting som det kommer komma en video på inom kort. Jag är sjukt glad faktiskt. Men mer om den kommer vi ta i ett annat avsnitt. Det är ingenting vi kommer ta i det här avsnittet. Eller i den här videon, utan det kommer komma en framtida video. Men nu ska vi se, vad har han kört i däcket igen? Ja, jag har fått den här medaljen 8 gånger nu. Det räcker, Mulle. Mulle! Mulle. Mulle, länge. Vi har fått den här medaljen. Vi har fått den här medaljen 20 gånger. 40 gånger. 100 gånger. Vad finns det för grunka under hand då? Vad har man den där till? Så där ja. Dagens goda gärning. Ja. Och titta där. Den kan nog komma. Älskar den där älgen som står där och bara stirrar bara. What is going on here? What is it doing in my woods? Det är helt psykopat. Ingen aning om vad det där är för grunka. Det är ju ingen soppatank, det är ingen motor. Det kanske är någonting man sitter på. Det kanske är ett säte. Nu åkte vi fel. Vi ska upp dit till den. Usch. Till den där lilla geten. Men som sagt, vi kommer börja med väldigt mycket båtar efter det här. Jag har redan förberett allting. Så det kommer vi göra. Jag tror det kommer bli lättare att få igång med att bygga hus, för det är inte lika gammalt. Det är lite modernare. Så förhoppningsvis kommer det här vara lite lättare. Men de här, just Mulle Mac bygger båtar, Mulle Mac bygger bilar, det har varit ett helsikes problem att få igång. Men jag fick igång det till slut. Jag ska åka upp hit, för det brukar ligga en grunka här. Jag gjorde det också. Finne mig. Se vilken koll man har. Han är ju så insatt i det här med Mulle. Första plogbladet. Nej, tågfronten. Ja. Ploga bort allting. Kan det inte komma typ så här fortsättning på Mulle Mac? Så här typ en, inte en remake, men en fortsättning. In här ligger havet. Vilken tur att vi kan ta oss vidare på annat sätt. Härligt. Kolla. I stranden kan man hitta spännande saker. En ratt som suttit på en segelbåt till exempel. Den kan Mulle använda. Och kanske han bygger en båt någon gång. Hör ni den där lilla
Inte... inte cliffhanger. Men typ... inte en. Nej! Har jag lyckats bugga spelet? Ibland när man startar en så här liten sekvens. Jag vill inte tanka. När man startar en liten sekvens och har slut på soppa precis när man startar sekvensen. Då får man då en liten med sås. Ganska bra bugg. Ganska dum bugg kanske. I don't know. Så jag vill inte lyckas tanka nu, för då får vi inte en liten med sås. Så vi glider förbi här sakta. Nej, men det är en skön bugg. Vi drar bort han också. Fan, vi åker runt i goda gärningar idag, känns det som. Vi har liksom gjort allting. Det enda vi har nu är att samla alla delar. En till motor. Inte för att vi behöver en motor. Vi har redan fett med motorer. Inte råka tänka. Eller fett med motorer. Eller jo, vi har typ många motorer. Vad har vi? Tre är vi... sex motorer tror jag. Sju motorer om man räknar med elmotorn. Vi kanske skulle försöka bygga en elbil också. Vad har vi grunka här då? En grunka? Jädrar, drag race suler. Helvete. Kan vi åka på strippen? Inte för att det finns någon stripper här, men... nej! Lyckades vi tanka. Inte kul. Det ska vi inte göra. Kommer vi förlora sås nu, ser ni. Måste vi försöka starta en sekvens precis när vi tar slut på soppa igen. Brum, brum. Kan de inte typ bygga en DLC? En DLC till Mulle Mac, det vill jag ha. Fan vad sjukt. DLC till Mulle. Ett typ 20 års spel. Gör en DLC till det. Det lär inte vara så avancerat. Det är bara bilder. Det är bara att någon sätter sig. En grunka. Va? Nej. Bränslet är slut. Nej. Vilken tur att nu var den där fet sekvens där. Jag fick soppa torsk och han bara, åh, en grunka. Nej, vi har inte tagit den. Nu kan vi inte ta oss över här, va? Med cykeln. Kan vi det? Trampar över här. Klart vi kan. Det var en superduper bil. Förstå, grunka. Trampa ett par larvfötter. Den kan man bygga något. Fy fan. Det lär inte vara kul. Kommer Figge Färrum. Jag trodde han var klar med allting. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Ja, du fyller hela min jävla skrotipp med skit alltså. Det är för mycket skit nu. Nej, fan är det här? Figge har varit här och lämnat nya grejer. Nej, det säger du inte. Jag har ju även hittat massa skit så jag ska väl inte skylla allt på han, men ja. Det där är väl någon typ av tuta, den här. Är det inte det? För mig det. Jo. Sätt dit den här fronten. Snyggt. Snyggt byggt. Fräsig kära. Snyggt byggt. Det går inte att göra någonting med den här nu. Ah, det är tält. Schysst. Jag tror inte att riktigt den där fina stora feta jetmotorn är så optimal att ha i tält. Men ja. Ah, nu rullar vi ut den. Jag ska inte dumma någonting. Jag vill bara höra den här tutan låter. Kanske åkte åt lite fel håll, men ja. För det är väl en tuta? Det är så här brandbils... nej, men en ahoga! En ahoga-tuta! Var det var. Alltså, det finns ju liksom inget... så här ending. Du kan inte få fram någon liksom eftertext eller någonting i det här spelet. Vi kom igenom geggan. Finns det ju inte. Det var en bra bil, du. Men vi är liksom klara. Vi har gjort allt. Så nästa video av Mulle som kommer, det kommer vara Mulle med bygga båtar. Men vi är inte klara än. Tänker vi ska samla lite mer skit. Skider. Han tycker jag om att samla skit så. Nu rullar vi ut. Då samlar vi väl lite mer skit. Vi drar upp det. Figge Färrum, se om han har någonting att säga. Fast det har han ju inte. Kommer se sen. Nu har du så halka sprungit bort. Nej, men sen. Här bor Figge Färrum. Ja, inte fan var han hemma. Är han ute och lämnar skit hos andra. Det är han nog. Figge Färrum samlar skit. Fast någons skit kan även vara någons guld. Inte bokstavligt talat skit alltså. Skräp. Skrot. Aj, aj, aj. Träd i vägen.
Fram spoiler. Fan, kan vi smacka på den i och för sig? Snyggt. Jävlar. Passade inte, men det blir bra. Rulla ut och rulla på. Ni såg ju på min tipp där hur mycket skit det låg där. Vänta, vi drar till. Vi drar till hon med katten och ser om hon har någonting nytt att säga. Det tror jag inte. Nej! Boom. Här ligger Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Mia Minardi. Hon hade inte heller någonting att säga. Nej. Så den här videon får nog faktiskt vara slut. Och det här var faktiskt sista avsnittet av Mullemäck bygger bilar. Dessvärre. För vi är klara. Så i nästa avsnitt kommer det bli Mullemäck bygger båtar. Men om du tyckte om vad du såg i den här videon får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Dela, prenumerera och allt sånt där förändras. Så hörs vi nästa video här på min kanal. Tack och hej. Leva på steg. Booyah!